14 för matte 2a och matte 2b. Lös ekvationssystemet. Kom ihåg den här nu då, som ni har lärt er. Man skulle lösa ut en variabel. Det är den som ni ska titta först. I A har de gjort det redan. De har löst ut y redan. Y är lika med någonting. I B har de löst ut y redan. Och då kan man använda den. Nu behöver ni inte gå igenom den ettan. Tvåan nu ska det vara ersätta variabeln i den andra ekvationen med detta uttryck och lösa ekvationen. Ska vi börja med A? Nej. Börja med A. Så har vi, jag ska använda 2 nu. Och har jag 2x plus y är lika med 9. Men så i ettan där så har de löst ut y för er. Så den y har värde, tillfällig värde x plus 3. Så har jag 2x plus y som är x plus 3 är lika med 9. Jag har inte lagt den i parentes därför att det är positiv framför, men om det är negativ framför, ni måste sätta in den i parentes, annars det blir fel. Förenkla, minus 3, så har vi 3x är lika med 6. Sen dividerar vi med 3, dividerar vi med 3. Så har vi x är lika med 2. Sen tar vi y-värden då. Jag använder ettan. Jag använder ettan. Så y är lika med x plus 3. Tar vi y är lika med 2 plus 3. Y är lika med 5. Och sen skriver man i en hackparentes så. X är lika med 2. Y är lika med 5. Så. Vi tar B nu då. Som sagt, 2:an har de löst ut. Så jag kan inte använda den nu. Jag ska gå till 2:an där. Om de har löst ut 2:an för mig. Så jag kan använda 1:an. Så skriver jag 1:an här. B. 1:an. Ser ni kanske att det har blivit mindre. Jag har gjort det mindre så att ni ser. Att jag får plats här. Så x plus y är lika med 6. Så har jag y-värde som är 3x minus 2. Jag sätter in den nu. X plus 3x minus 2. Jag gör mig en fel känsla att jag ska inte göra det i parentes. Jag ska göra det. Är lika med 6. Så att även om det är negativt där, så ni är vana redan, skulle jag gjort det här också. Kan väl göra det. Där. Då har jag, och sen tar man bort parentesen. X plus 3x minus 2 är lika med 6. Då har jag 4x, alltså plus 2 där, plus 2 är lika med 8, och dividerar man med 4, dividerar man med 4, så har jag x är lika med 2. När man har gjort den så tar man den då. Så tar jag 2. Jag kan inte använda 1 igen, så förstår ni väl. Man kan inte använda samma vikarie till vikarie. Till någon annan vikarie, till exempel. Om det är en person. Så y är lika med 3x minus 2. Här har vi y är lika med 3 multiplicerar med 2. X är 2. Minus 2. Så har vi y är lika med 6 minus 2. Här har vi y är lika med 4. Testa gärna om ni har gjort den. Men jag skriver svaret här nu. X är lika med 2. Y är lika med 4.